Då ska vi ta och lösa den här ekvationen. Jag försöker först göra det här liknämnigt. Så då får jag ta och multiplicera det här första rationella uttrycket med den här nämnaren. Så jag får alltså multiplicera med x plus 3. I både täljare och nämnare. Och här får vi ta och multiplicera med x minus 1. Sådär. Och det jag får är då följande. Jag får den där x plus 3. Och så får jag här x plus 3 x minus 1. Minus den här då 1 gånger den blir x minus 1. Och så har jag x plus 3 x minus 1. Sådär. Och lika med 4 tredjedelar. Sådär. Sätter på gemensam bråkstreck. X plus 3 x minus 1. Och här blir det då x plus 3 minus det här. Sådär. Och nu så tar jag och multiplicerar in. Eller nu tar jag bort parentesen och byter tecken här. Så då får jag x plus 3 minus x minus minus blir plus. Så det blir plus 1 här. Och så sen x plus 3 x minus 1. 4 genom 3 sådär. Och x minus x, de där två tar ut varandra. Och så sen får jag 3 plus 1, det blir 4 där. Och här så har jag x plus 3. X minus 1, lika med 4 tredjedelar. Och nu gör jag korsvis multiplikation. Så jag tar och tar den och multiplicerar med täljaren. Och jag tar den och multiplicerar med den täljaren. Och så sen får jag 4 gånger 3. Det blir då 12. Och här blir det 4 parentes x plus 3 x minus 1. Sådär. Och nu så tar vi och snyggar till det här. Multiplicerar och så vidare. Så jag får 12 är lika med 4 parentes x gånger x. Det blir x i kvadrat. X gånger minus 1 blir minus x plus 3 gånger x, det blir 3x. 3 gånger minus 1 är minus 3, sådär. Och jag ser då 12 och 4, så jag kan helt enkelt då ta och dividera båda sidorna med 12. Så då får jag att 3 är lika med x upphöjt till 2 minus x plus 3x, det blir plus 2x där. Minus 3. Och då får vi ta och ta minus 3 på båda sidor. Så får jag x i kvadrat plus 2x minus 6 då är lika med 0. Jag löser med PQ-formen. X är lika med halva den med ombytt tecken. Det är minus 1. Plus minus. Och så sen så får jag då en etta i kvadrat. Minus 6, det blir plus 6 där, så det blir 7 här. Så jag får att x är lika med minus 1 plus minus kvadratroten ur 7. Så jag får två stycken lösningar. Den första lösningen är då minus 1 minus kvadratroten ur 7. Så minus 1 minus kvadratroten ur 7. Och den andra lösningen, den är då minus 1 plus kvadratroten ur 7. Så där, här har jag mina två lösningar. Och de här lösningarna då är ju lite svåra att hitta om inte man får använda miniräknaren. Det jag menar att det är svårt att hitta ett närmare värde utan man svarar exakt form här då.